Nu känns det lite nervöst och jättekul faktiskt. Det här har vi väntat på länge, så att det är en stor dag. Nu kommer det en kranbil med färdigmonterade halmelementväggar. Och sen kommer vi lyfta det på plats här på grunden som vi har byggt. Så att planen är under dagen här att få alla väggarna på. Och sen är alla takstolar också förstås färdigt beställda och så fortsätter vi med taket imorgon så att vi får huset tätt så fort som möjligt. Det är spännande moment. Kan inte ta in allting riktigt än. Tur att jag är experter som man kan luta sig mot. Som har gjort det här förr kan man säga. Jag heter Paul Lynch, en irländare som bor i Finland. Och för 8 år sedan vi hittade Eco Cocoon-huset och nu har vi byggt nästan 30 hus i Finland och Sverige. Sen Eco Cocoon har börjat, det är nästan 30 000 kvadratmeter de har sålt nu i hela Europa. Så den här är spännande för det första huset nu i Åland. Vi har pratat om den här moment för många, många år nu och nu det här, så det är ganska spännande. Ja, jag heter Geir Pettersen. Jag jobbar för firman som heter Arborak i Finland och vi jobbar då mycket samman med Pauls företag Sustainabuild. Jag har varit med på faktiskt på alla Eco Cocoon-husen i Finland. För mitt eget hus var ju liksom det första som vi gjorde i Finland. Och nu vi har ju en liten familj med två unga pojkar liksom, och det är gott att veta att de växer upp i ett hus som är ordentligt hälsosamt och alla materialen som är inne i det är att de andas så att de är hälsosamma och att de liksom också med leren, den renar ju upp luften också, justerar fuktinnehållet inomhus så det blir aldrig för tört i sådana här hus som är ofta ett problem med gott isolerat hus som inte typ andas då och inte har kanske ler. Det håller jag sig på runt 40% på vintern när det ofta är ganska tört liksom. Och i moderna hus med massa isolering och plast och en maskin som drar det så är det ofta under 20 som är inte bra liksom. Det kommer ju mycket såna luftvägsproblem och astma och grejer ifrån sånt. Så ja, jag vet att man inte behöver bekymra sig för att barnen ska få sånt nå, ifrån huset i alla fall. Det är gott att veta. Att vi har fått upp halmelementväggarna sen är det ju viktigt att få själva skalet tätt då, så det är det vi håller på med nu. För oss var det jätteviktigt att hitta ett sätt att bygga hus på som både var bra då för människorna som ska bo i det, att det är ett bra inomhusklimat, att det blir ett sunt hus, men också då att huset byggs så att det tar hänsyn till miljön, att det byggs av naturliga material och så lite miljöpåverkan som möjligt även i själva byggprocessen. För oss är det viktigt med den värdegrund vi har att bygga så miljövänligt som man bara kan. Om alla inom sin bransch försöker göra det bästa och hitta på lösningar för miljön så tror jag att det finns hopp att vi liksom kommer framåt.